Ja, Pelle Hörnmark, berätta var vi befinner oss just nu och vad du gör här egentligen. Vi befinner oss nu i hjärtat av Sarajevo, i hjärtat av västra Balkan kan man säga. Vi har stannat till här på en resa som vi gör genom en del av de här länderna, började i Kroatien, fortsatte sen in i Bosnien där vi är nu och ska vidare till Montenegro och Albanien, möta pastorer, möta ledare, möta församlingar. Hur är situationen här i Bosnien då för de pingstvännerna och de kristna? Man kan konstatera att det är små grupper. Största församling är den kanske som har byggnaden precis bakom oss här nu. De kanske samlar en riktigt bra söndag, 100 personer eller någonting sånt. Sen är det ner till små grupper, 5-10 personer. De kanske har 15-20 församlingar i sitt nätverk. Kanske finns 10-15 ytterligare utöver de baptister, brödraförsamlingar och så vidare. Men man kan i princip säga att det är max 1000 evangeliskt troende totalt i Bosnien. Bosnien har ju haft en ganska svår situation med kriget och allt som var här för 20 år sedan. Vad märker man av det idag? Nej, men man märker att det har påverkat sättet att tänka, sättet att fungera. Man märker att det på ett sätt har utvecklats någon form av vaksamhet. Man märker att det finns en viss mått av hårdhet, en viss mått av försiktighet mot det som kommer runt omkring som man inte riktigt känner sig säker med. Sen är det klart att vi har hela den här med den etniska spänningen som jag uppfattar fortfarande. I och med att det är så förknippad med nationalitet och med kroater, serber och bosnier så märker man ju att det där finns under ytan hela tiden i samtalen. Men du, i den här kyrkan här inne, där samlas man från olika etniska grupper och sådär, eller? Ja, i princip alla våra pingstkyrkor här på Balkan har det på det sättet att där kommer man samman ifrån alla grupperna. Så jag tänker att det blir ju ett tecken på att det är möjligt att mötas tillsammans. Men det är klart att de blir ju lite outade då i samhället i övrigt och så vidare. Va? Man uppfattar ju inte det som någonting positivt, utan det finns ju de flesta politiska krafterna vill ju hålla kvar i de här liksom etniska grupperingarna som är väldigt förknippade med. Du jobbar ju nu med hela Europa, Pelle. Vad är det du ser framför dig att Europa behöver egentligen? Evangelium, Jesus Kristus. Varför då? Nej, men jag tänker att det är ju så många av de här politiska lösningarna som verkar vackla. Jag uppfattar att det finns så många olika utmaningar på olika sätt. Och då tänker jag alltså en förenande kraft. Alltså även värderingar, det som Jesus stod för. Så man kan tänka att det låter väldigt naiv och väldigt blåögt. Men jag är helt övertygad om att en riktig folkväckelse i Europa, det hade verkligen förändrat den här kontinenten. Där man lyfter blicken, ser varandra, inte på det sättet. Och det är ju det som märks här då, evangeliet om Jesus gör ju att de etniska tillhörigheterna, de blir mindre viktiga. Man blir nu ett nytt folk som kommer samman i detta. Så att vad man än vill tillmäta då pingströrelser och evangeliskt troende, så är jag övertygad om att det är verkligen en kraft att räkna med framöver i Europa. Stort tack för det, Pelle. Lycka till. Tack.